Då är vi alla välkomna till Luleå domkyrka på den här psalmkvällen. Vi har medverkande och det blir Marcus Varg på orgel och Arne Christian Wallan på trumpet. Först i början några upplysningar här. Om vi skulle behöva utrymma, eftersom vi är så otroligt många här, så finns det 4 utgångar ut från kyrkan. En längst bak, en till höger från min sida längst bak, och så finns det 2 på varje korsarm här framme i kyrkan. 3 saker till. Vi kommer att sjunga från Svenska psalmboken, och Ingela har ordnat så att de är utdelade på något sätt, jämnt utspritt. Men det är klart, vi sätter väl rekord i antalet deltagare i kyrkan. Vår förra domprost, han brukade säga så här att enda gången Luleå domkyrka är fullsatt är när lästadianerna har sångkväll. Men jag kommer att säga vilka psalmer det är, och det finns ingen app för Svenska kyrkans psalmbok, men däremot så kan man ju googla då egentligen Svenska psalmboken och det nummer som jag har sagt. Då kommer ni sannolikt att hitta texten. Det andra jag ska säga, det är att vi på begäran så har vi 2 psalmer som vi kommer att sjunga växelvis. Och jag kommer att ge dem instruktionerna när vi kommer dit. Vi har också 2 psalmer som vi kommer att sjunga stående. Så jag kommer att berätta när vi ska sjunga psalmen stående. Och det sista, det är att vi lyssnar på Marcus på orgel och följer med sång efter hans orgelspel. Innan vi sjunger den första psalmen så ska vi be för det här tillfället. Vi kommer inför dig, Gud, i din Sons Jesu Kristi namn. Vi tackar dig att du har välsignat också detta tillfälle. Vi ber om din helige Andes närvaro. Låt lovsången till din ära aldrig upphöra. I Jesu namn. Amen. Den första psalm vi sjunger, det blir psalmen 108. Gå Sion din konung att möta. Psalm 108.
I nästa psalm vi sjunger